Jag jobbar här på korttiden i Ekenäs. Jag är närvårdare. Jag jobbar inom Kårkulla 10 år. Att här på korttiden så har vi då barn och unga med olika funktionshinder. Och åldrarna varierar mellan 3 år och 21. Min vardag ser ut på det viset att när jag kommer på jobb så kollar jag oftast först mejlen att det kommit något nytt. Och sen kollar jag kalendern att vilka barn som kommer. Och utgående från det sen så planerar man dagen vidare. Så börjar jag förbereda, ser att allt är okej. Att sen när barnen kommer då från skola eller hemifrån så är man färdig att ta emot och kan börja dagen direkt med dem. Så först tänkte jag gå den här yrkesexamen. Men så när jag ringde då till Axel så sa de att det kommer att gå en specialyrkesexamen utbildning. Och det skulle vara mera för mig. Med tanke på den långa bakgrund jag har och med den arbetserfarenhet jag har. Och det var nog mest att jag ville ha en bekräftelse på det kunnande jag egentligen har. Jag tycker att det absolut viktigaste i handledningen är förstås att ta examinanden genom processen, stöda och hjälpa. Och sen kanske avdramatisera det där examensförfarandet, att på något sätt säga eller på något sätt ta examensgrunderna och föra över dem till ett konkret plan. Så att man ser på kunnande, ser på arbetsuppgifterna och på det sättet tar examinanden vidare. Senast när vi träffades så hade du några saker som du funderade på. Hur har du kommit vidare? Den som jag nog funderade då var ju den här beaktande av rättigheter som personer med grav utvecklingsstörning och multihandikappade har. Jag upplever att det ska vara lite knepigt för mig att skriva om det. Så jag väljer att diskutera det med min bedömare istället. Det är ju bra. Det som jag ännu har lite oklart är de här tillämpning av multisensoriska arbetsmetoder. Mm. Det är ganska svårt, tänker jag, så som det är nu, att få de här visade. Men hur är det med sinnesstimulering? Har ni på din arbetsplats den typen? Vi har doftburkar har vi. Mm. Och något lite känselgrejer, men det är nog liksom allt. Jag tycker ju just någon sån här avslappningsgrej skulle vara jättebra. Enda problemet är att vi har ju någonstans att ha det. Finns det någonting som man skulle kunna bygga upp som är ett tillfälligt, som är mobilt, som man kan flytta på till exempel? Eller? Jag tänker väl då att typ något sinneshörna eller något liknande. Det måste vara något som går att plocka bort. Men är det här kanske en sak som du skulle kunna diskutera här på arbetsplatsen och ge det förslaget och så tar du det med i planen och i examenstillfället? Sen när den började utbildningen så det var ju dagtid 5 gånger per termin, vilket passar mig riktigt bra i och med att man jobbar. Då kan man jobba och hinna få sina skolarbeten gjorda utan att det påverkar arbetet. Här är den här myshörnan då som jag berättade. Budgeten är rätt precis. Bra. Mattan och det här underlaget och lite dynor och sånt här. Tanken är ju nu då att de barnen som vill så får ha det här som en lite avslappningsplats, en liten myshörna. Eller om de bara kanske vill använda den här mattan. Mm. Vi har ju våra flickor som gärna har lite disco och sånt. Men att så här är tanken, och jag har ju de där 3 barnen som jag pratade om tidigare som jag tänkte det här speciellt till. Ja. Att sen kan man ju prova dem om det finns några flera intresserade. Låter bra. Jag kommer in sen i det skede när examinanden har fått sin handledning kring examenstillfälle och hon är klar för att avlägga examen. Då träffar jag examinanden och har kontakt med bedömarna och vi kommer överens om det praktiska gällande examenstillfälle och sen träffas vi för ett bedömningsmöte där vi egentligen konstaterar att Jessica i det här fallet du har fyllt alla de kriterier som ingår i den examensdelen som hon avlägger. Då var det
Examenstillfälle del 4, främjande av delaktighet och välmående för personer med grav utvecklingsstörning och multihandikappade. Hej och välkomna. Ni har fått alla planen och ni har bekantat er med den. Tillämpning av multisensoriska arbetsmetoder. Här hade jag då den här myshörnan och ni så slutresultatet. Bedömningsmötet går till på det viset att oftast så är det examinanden själv som presenterar vad hon har gjort. Så diskuterar, jag kan ställa frågor då, utgående från de diskussioner eller det material som examinanden har visat eller på vilket sätt examinanden nu sen har visat sitt kunnande. Jag tycker hon har lyckats jättebra med det om man säger att klienterna njuter av att vara där då. Och få den stimulans som det är meningen. Mm. Så ett bra jobb. Jessicas tanke var väl att den här myshörnan ska vara enkel att rigga upp. Yep. Är den det? Absolut är den det. Absolut. Och ja. Vem som helst kan rigga upp den också. Vi hade ett personalmöte och Jessica plockade fram och vi var med och tittade. Och hon förklarade hur man ska göra. Och så vidare. Och när vi har gått igenom alla kriterier som finns i examensdelen så avlägsnar sig examinanden för en liten stund. Och då har vi det här egentliga bedömningsmöte där vi helt enkelt ska vara överens om att examinanden då godkänd eller underkänd. Jag är färdig med mina studier nu. Jag faktiskt fick för en vecka sedan betyga på posten. Så att nu är jag helt färdig. Det känns skönt att ha det undan. Alltså jag fick ut jättemassor. Man trodde ju att man visste. Och visste jag en del. Men man fick nog mera kött på benen. I och med att det är en specialyrkesexamen. Ja, den här utbildningen är ju bra för de som vill ha papper på sitt kunnande. Har man nu jobbat länge inom den här branschen så kan man en massa. Det är bra att få papper på vad man kan. Speciellt om man vill nu någon söka ett nytt jobb. Det är en specialkompetens man har. Ja, framtiden är nog svår att gissa hur den ser ut. Men för tillfället så är det nog min plats är nog här på korttiden. Det är här jag trivs. Det är här jag tycker om att vara med de här barnen och ungdomarna. Och kollegorna